Gibi rambamayın abi. Oh shit. Okej, okay, jag är så död alltså. Jag flyger fortfarande uppåt i luften. Jag är så fucked. Excuse me. Excuse me. Jag är utanför safe zone. Jag faller fortfarande. Jag måste ta Halo igen. Ja, jag tror det blir en Halo på den då. Hon landar i vattnet, va?